Välkomna tillbaka ska ni vara till en ny gravidvecka för vecka. Nu är vi inne i vecka 31. Helt galet vad tiden går snabbt. Jag tror jag säger det nästan varje avsnitt i början att det går så himla fort. Men det gör det. Och det börjar kännas att nu är det snart dags. Han är inte långt borta nu faktiskt. Och det har ju insett mig att jag har ju en väldigt lång lista med grejer som ska hinna göras innan han kommer. Och jag behöver ju sätta igång med den. Och en av de listorna är att få i ordning med lite förvaring till honom. Så det är verkligen råkaos här. Vi har ju haft alla barngrejer som vi har köpt och fixat och fått och sådär inne i vårat extra rum här inne. Och här inne har vi även haft stora byråer som vi hade i gamla lägenheten. Ni som har varit med länge och kollat på Bens YouTube har säkert sett att vi hade stora byråer i gamla sovrummet i gamla lägenheten. Och de har vi nu flyttat in här. Och sen så fick vi lov att ta bort den här sänggaveln som ska egentligen sitta bakom här. Och det är på grund av att den blev lite för bred så det blev för trångt här. Nu ska ni få hänga med mig när jag fixar och organiserar upp lite granna till bebisen här i sovrummet. Jag tror jag börjar med att bära in alla bebissaker vi har här. För allting ska ner i lådor. Och egentligen skulle jag behöva köpa såna här innelådor man lägger i lådorna för att få lite mer ordning. Men nu har jag inga såna och jag vill bara få ner allting i lådorna så att man kan börja få lite ordning. Då tror jag att jag har hämtat allting som är till bebisen. Jag har även ett näst här uppe som jag ska plocka ner och titta på. Men den där är en sån här man kan bära. Supersmidig. Och den tror jag inte att vi kommer att ta upp på en gång. Den kommer nog ligga i barnvagnen tror jag, så man enkelt kan lyfta upp honom. Här har vi starten i alla fall och allt det här ska ner i lådor. Vi har även börjat förbereda lite i badrummet för där ska vi ha en liten sån här skötbädd ståendes hela tiden som man kan använda sig utav. Och här har jag förberett med blöjor som jag har vikt ihop lite grann. Sen ska vi ha en stor skötbänk här. Och sen har vi små korgar där vi ska ha, ja, men lite bra att ha grejer som tops och lite sånt där. Och här kommer han få ligga sen och bli bytt på blöjan, höll jag på att säga. Och sen har vi även köpt en sån här bedside crib, eller vad det heter, någonting sånt. Av min bror och hans dam. Men de håller just nu på att vänja deras äldsta på att byta säng. Vilket jag har förstått inte är det enklaste. De har två stycken kiddos och den yngsta börjar växa ur deras bedside crib. Så det är den som vi har köpt av dem. Och då kommer den få stå bredvid sängen här. Vi har ju fått så mycket grejer från baby showern som jag ska kolla igenom vad vi ska ha i sovrum och vad vi ska ha i vårt badrum. Jag vet liksom inte riktigt vart jag ska börja. Och kolla på den här som vi fick av Denise och Simon, min barndomsvän Denise som också har barn. Hon gav en liten sån här kanin som man kan dutta i rumpan och så kan den ändra färger och lysa och sådär. Jag tänker att det blir perfekt. Oj. Tack hjärtat! Jag får typ sammandragning när jag nyser, det är hemskt. Ja, men jättesmidigt. På nätterna när man kanske behöver byta lite blöjor eller någonting och så kan det vara nice att tända någonting enkelt. Så han kommer få vara med. Eller hon. Jag älskar dock att man har fått korgar för jag kommer nog spara alla korgar och ha lite så här bra att ha grejer som man typ har framme hela tiden i korgarna. Så det är ju väldigt tacksamt. Nässug till bebisar. Den här kommer nog få lov att följa med till i babyväskan sen. Och för övrigt, vet ni vad? Jag har ju kollat på en bebisväska så länge som jag verkligen vill ha ifrån Sara. Och idag när jag gick in och tittade så fanns den äntligen i lager. Alltså den har varit slut så länge. Jag blev så glad när jag såg att den fanns. Jag klickade hem den på en gång och lite strumpor till honom för det har jag typ inga. Den ska komma på onsdag. Det är söndag idag för vi gick in i vecka 31 idag. Ni kommer nog hinna se den lite senare i vloggen här. Nu är det ungefär en timme senare och jag har äntligen fått ner allting i lådor. Det här är ju en bok som vi fick i baby shower present där man sen kommer att fylla i massa foton och skriver kommentarer och sånt som man sparar till lille man sen också. Så den är ju fantastisk rolig present att ge sådär i baby shower. Jag blev jätteglad för den så det kan jag verkligen tipsa om ni ska på en baby shower eller att önska er eller någonting. Sen har vi ju sängen då. En liten variant av säng som vi troligtvis kommer ha mycket i soffan och sådär kan jag tänka mig. Massa gosedjur och lite filtar. Här hamnade alla kläder och alla nappar. Alltså det är ju orimligt hur mycket nappar vi har fått. Jag tror jag vet inte om det går åt så här mycket nappar. Längst ner har vi lite såna här shakes och fler gosedjur. Lilla lampan som inte behövs än. Handdukar, lite filtar och ja, sånt. Vet ni vad som har kommit?
mitt paket. Alltså jag har egentligen fått den här BB-väskan som jag har velat haft i en månad nu. Alltså jag har tittat på hemsidan så många gånger. Den är från Sara. Ni kommer få se den här alldeles strax. Men jag har så gärna velat haft den här. Och den har även en sån här necessär. Och även en sån här, man byter blöja på den typ. Men ni kommer få se. Trodde inte jag skulle få tag på den här. Jag har börjat kolla på andra alternativ för att jag... Ja, det kändes omöjligt. Alltså jag har aldrig varit så taggad på ett paket i hela mitt liv. Inte ens till mig själv liksom. Det var till och med packat det lite fint. Åh, vad spännande. Så jag beställde även små strumpor till honom. För det har vi inte så mycket. Så att det var 0 till en månad. Så att det är verkligen nyfödd bebis det här. Alltså gud vad gulligt att det var en liten sån här. Jag kommer nog behålla den här lådan. Den var ju klockren. Men gud vad gulligt. Och de var inte så dyra heller, har vill jag minnas. Så det där var bra. Nu tror jag att vi har strumpor så det räcker att bli över. Men man vill ju inte behöva tvätta hela tiden heller. Jag är lite sån där, jag tycker inte om att tvätta. Tycker inte om att städa så mycket heller och sådär. Så vi får se hur det här går. Vad fin! Oh my god! Den är jättefin! Oh, titta vad vacker! Den är så här lite... beige-vit randig typ. Och den har så här ficka här framme. Och sen även här så finns det så här, för när man har såna här pads man kan dra, ni vet, så kilar man ner den i väskan här. Och då kan du bara lyfta på den där. Och här har du dem då och kan plocka såna här rengöringsservetter. Så jäkla smart. Och sen är det, vad heter det, magneter här, så att den ska hålla sig nere. Och sen har vi då såna här så att man kan sätta fast den i vagnen. Och det ska vi testa sen och se så att den sitter bra. Och sen i väskan så finns det då en sån här liten skötbädd, som jag sa, som man kan ta med överallt i samma mönster. Och sen en necessär till lilla bebisen, som man kan ha lite allt möjligt i. Det är klockrent det här. Och sen är det ju då lite så här bättre material inuti, så att det inte är tyg så att säga. Och inuti är det också sånt här lite bättre tyg som går att torka av på ett annat sätt än det här. Och det är så många som varnar mig och skrev bara, nej, köp inte en ljus BB-väska för det kommer bli skitigt och det kommer hamna bajs överallt och du vill inte ha vitt och beige. Men nu köpte jag det, för jag ville ha det. Så vi får se, det kanske blir att jag får köpa en till och den här får vara lite så här fina occasions, typ när vi åker till BB eller någonting, och sen köpa en svart. Alltså jag är super nöjd. Jag är jättenöjd. Jag tycker den här var jättevacker. Den här har ju då varit slut, som sagt, sen jag hittade den. Och jag har verkligen försökt att klicka hem. Jag har kollat varje dag i en månad för att få tag på den här lilla väskan. Jag tror att det kan bli lite svårare för er att kanske få tag på den. Men ni får hålla koll på hemsidan, för att det var verkligen... Den fanns i typ 2 minuter och sen var den slut igen. Vill ni ha en liknande så håll koll på Saras hemsida. Och den kostar 6,99 och då får ni det här ombytnadsskyddet, necessären och väskan. Så jag tycker ändå att det var ett ganska bra pris för alltihopa. Med tanke på hur fin den var. Jag måste ju bara testa på en gång på vagnen här. Jag är så nöjd med den här också. Den rullar superbra och det är ju som sagt lite så här el i den, som ni såg kanske förra veckan. Och nästa vecka tror jag det blir, eller om det är veckan efter, så ska vi få att de kommer med resten av grejerna. Så det ska bli så kul att se hela vagnen komplett. Den sitter! Yes, vad bra! Och den är så fin! Åh, vad nöjd jag är med den här. Jag var så stolt när jag går med den här. Oh. Ni kommer självklart få vara med när jag packar BB-väskan. Jag vet knappt själv vad det är som ska vara i den här bebisväskan. För att det känns som att man lätt överpackar den. Att man tar med mycket, mycket mer än vad man egentligen behöver. Och det känns som också så här att first kid syndrome. Nu sitter han här och vill ha uppmärksamhet. Hej babies. Hej. Så jag ska försöka att packa ganska lätt till bebisen, för det känns som att man får mycket på sjukhuset som man inte tänker på. Men ändå se till att ha med det nödvändiga. Så är det grejer som ni verkligen rekommenderar att man ska packa i bebisväskan, kommentera gärna det. Och om det är grejer som ni vet så här, det här tog jag med men använde inte och det är jätteöverflödigt som man brukar bli rekommenderad att ta med, skriv gärna det också, så kanske jag inte behöver ta med det helt enkelt. Och sen har jag fått ett till paket hem som jag har beställt. Jag har ju då läst att det kan vara bra att dricka något sånt här raspberry leaf tea för att det ska hjälpa till i förlossningen eller att det ska vara lättare efter eller någonting sånt där. Hej, vill du uppmärksamhet? Vill du uppmärksamhet? Va? Jag vet inte om det hjälper, men det känns ändå kul att testa. Så jag har köpt ett te och jag vet inte om Women's Sync är bra heller. Det var bara att jag googlade på raspberry leaf tea och såg att det fanns. Och då tänkte jag att det blir nog bra, för det var 100% liksom organic
raspberry leaf tea. Och jag ska försöka börja dricka det från vecka... Jag måste kolla upp vilken vecka man skulle börja dricka det här. Jag vet inte själv faktiskt riktigt. Typ vecka 35 tror jag det. Och nu är vi ju i vecka 31. Jag har också läst att dadlar är bra att äta de sista veckorna. Jag vet inte heller varför. Men det kommer jag göra ändå. Jag tänker allting som typ kan hjälpa kroppen, om det nu funkar eller inte, det kommer jag göra. Så har ni några såna här bra tips på någonting som kan förenkla förlossningen, eller kanske få förlossningarna att kicka igång bättre eller naturligt av sig självt eller sådär, kom gärna med de tipsen också, för att det uppskattas. I övrigt den här veckan nu, vecka 31, så har jag varit väldigt trött. Som de sista veckorna. Jag tror jag har sagt det i de sista avsnitten nästan. Men nu börjar det bli på riktigt. Alltså jag behöver verkligen ta naps hela tiden. Och jag och Ben, vi kan sitta och snacka om någonting i soffan, och sen helt plötsligt så börjar jag sitta nästan och nicka. Och han är så här: behöver du ta en nap nu? Jag bara, ja, nu måste jag nog sova. Och jag sover i 2 timmar. Alltså jag är borta länge. Och det är lite, jag har börjat acceptera det lite. Att så här, okej, det är okej att vila och ta det lite lugnt. Men det är jobbigt alltså när så mycket tid går åt att bara sova. Jag är jätteimponerad på er som är gravida och kommer iväg och jobbar, för många jobbar ju faktiskt in till sista veckan nästan när man är gravid på arbetsplats, så då kanske man inte kan ta en nap på samma sätt. Jag är så imponerad på er som lyckas göra det, för jag hade nog inte klarat det. Det kanske blir annorlunda när man har en annan rutin, men nu när man jobbar hemifrån och är hemma mycket så går det ju faktiskt att sova lite när man känner att man behöver. Och han har sparkat otroligt mycket. Kickarna börjar göra riktigt ont och man ser hur det drar verkligen på hela magen. Och jag, Ben och min pappa var ute och spelade golf igår. Jag höll på att dö ibland när vi var ute och spelade, för att han från ingenstans nästan slår rakt ut vid naveln. Och jag har fått typ här på naveln, så känns det som att jag har fått ett blåmärke invändigt, för han trycker alltid på samma ställe. Och jag vet inte om det är muskeln som håller på att vidga sig, eller om det är att jag har fått ett internt blåmärke som inte syns för att han alltid trycker på samma ställe, eller vad det kan vara. Jag vet inte om någon annan har upplevt det på samma sätt, men det går bra när han sparkar lite så här ute på sidorna och så. Men just här, det gör så ont så att jag kan inte hantera det. Har inte jag varit ganska energifylld den här veckan? Men jag tror det är för att jag blir lite aktiv. Ja, för jag har ändå varit ganska positiv den här veckan till graviditeten. Även om jag har varit trött, ja, så har jag ju ändå varit glad och positiv. Ja, men det har du faktiskt. Ja, så att jag får ju ta, det kanske är att jag näpar lite mer och accepterar det. Och sen att vi har börjat röra lite mer på oss med golfen. Jag tror det, jag har mycket, alltså bara man rör sig lite, kommer ut, får lite, du vet, som du brukar säga. Istället för sol så säger du D-vitamin. Ja, ja. Det var lite sånt. Ja, så att det har varit en helt okej vecka. Och nu är vi ju alltså 70%. Idag är vi 76%. 77. Mm. Är vi 77%? Ja. Och vi har 65 dagar kvar när vi spelar in idag. Uh-huh. Tills BF då. Uh-huh. Men sen vet man ju inte, han kan ju komma 2 veckor tidigt. Our little baby! Jag längtar efter honom. Till nästa gång så får ni ha det så himla gott. Och vi ses nästa söndag igen under vecka 32. Mm. 32. Inte 33. Men ha det så gott hörni, och må bäst.